och välkomna till Biostock Studio där vi idag har besök av emissionsaktuella Alcinova och VD Kristina Torfgård. Välkommen Kristina. Tack så mycket. Vi börjar med en säkert ganska svår fråga, men varför har de här försöken att utveckla en behandling mot Alzheimer misslyckats? Det är många läkemedelskandidater som man har testat i klinisk fas och det är ju många som har misslyckats som du säger. Och det beror nog på olika saker. Det ena är att man har gått för olika typer av mekanismer. Och egentligen så är det ju under alla de här åren som man kommer fram till att det är amyloid beta. Det är bara de antikropparna som har faktiskt kunnat visa på någon effekt. Men sen har man ju haft problem med att identifiera rätt population för sina studier och även diagnostik och den här kognitionstesten har man haft problem med. Så det är viktigt att man väljer rätt patientgrupp att göra sina studier på också. Och hur ser då Alcinovas strategi ut för att lyckas inom det här notoriskt svåra området? Ja, dels bygger vi ju på amyloid beta. Men vi har tagit det ett steg längre i och med att vi har utvecklat då en unik teknologi då som gör att de här läkemedelskandidaterna går emot det som är riktigt toxiskt, de här så kallade oligomererna. Så att vi räknar med att vi ska kunna bli bäst in class på det sättet att vi har bättre effekt och mindre biverkningar på att vara så specifika. Men sen så är det viktigt för oss också att vi gör den här pågående studien som vi har nu i rätt patientpopulation. Så att vi gör det alltså i patienter som har en tidig Alzheimers sjukdom. Och hur skiljer sig era antikroppar då mot andra antikroppar under klinisk utveckling? Ja, det är ju det här framförallt då att vi är mycket mer målinriktade mot det som är verkligen bakomliggande och det som skadar själva hjärncellerna. Och sen då så har vi ju också ett vaccin som skiljer sig ytterligare från antikroppar. Och vaccinet, det blir ju så att det blir en långverkande behandling. Man får sin vaccindos, kroppen tillverkar antikroppar och det blir också en väldigt kostnadseffektiv och bekväm behandling. Så där skiljer vi oss. Och skulle du kunna berätta lite om var era huvudkandidater befinner sig i utvecklingen idag? Ja, vårt terapeutiska vaccin då, ALZ-101, den är i klinisk utvecklingsfas. Vi håller på att ha en pågående studie i Finland på patienter med en mild Alzheimers sjukdom. Där startade vi studien i höstas. Vi rekryterar patienter under hela året nu. Och vi räknar med att under andra halvan 2023 att vi ska få något som kallas för första data, topline data. Och så sent som i april så hade vi faktiskt en extern safety-kommitté som tittade på data och de gav klartecken för oss att fortsätta studien och det här kommer fortlöpa under den här perioden. Sen har vi också den monoklonala antikroppen ALZ-201 där vi precis nu i dagarna har påbörjat att utveckla själva tillverkningen av den i en stabil cellinje. Så den ser vi också fram emot och den kommer vi att förbereda nu inför att gå in i klinisk fas också. Och slutligen då så genomför ni just nu en företrädesemission om cirka 42,5 miljoner kronor. Och ni kan dessutom i april nästa år eventuellt då erhålla ytterligare cirka 51 miljoner kronor. Hur ska ni använda de här pengarna? Ja, vi kommer att fortsätta utvecklingen av våra två kandidater. Och för terapeutiska vaccinet 101 så kommer vi se till att vi kommer att slutföra den kliniska studien. Vi kommer att förbereda och starta den här förlängningsstudien som vi också kommer att erbjuda patienterna som går i den pågående studien. Och vi kommer förbereda för fas 2 genom att ta fram tillverka peptid och tekniskt material för fas 2. Och för den här monoklonala antikroppen då, ALZ-201, där kommer vi att, som vi precis har gjort nu, då, påbörja tillverkningen av en stabil cellinje för att kunna tillverka den i större skala. Och de här teckningsoptionerna som faller ut förhoppningsvis då under nästa år i april, de kommer vi att använda för att fortsätta de prekliniska och förberedande studierna för att kunna gå in i klinisk fas längre fram. Men tack så mycket för att du kom hit, Kristina. Tack.